Inför Gud den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Carl Gustav Folke Hubertus, vill du hava denna Silvia Renate Sommerla till din äkta hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Silvia Renate Sommerla, vill du hava denne Carl Gustav Folke Hubertus till din äkta man och älska honom i nöd och lust? Ja. Vi bedjar dig, se nådeligen till det förbund som med detta vårdtecken inför dig beseglas, och värdes på detta brudpar uppfylla dina löften till dem som troget hålla de förbindelser du har stiftat till människors bästa. Amen. Så får kungen den välsignade ringen, en diamantring. Jag, Carl Gustav Folke Hubertus. Tager dig, Silvia Renate Sommerla. Nu till min äkta hustru. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken. Giver jag dig denna ring. Jag, Silvia Renate Sommerla. Tager dig, Carl Gustav Folke Hubertus. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken. Mottager jag denna ring. Emedan ni nu haven tagit varandra till äkta och detta inför Gud och denna församling betygat, stadfäster jag edert äktenskapsförbund. Herren vare med eder och ledsage eder i sin sanning och fruktan från nu och till evigt tid. Herren vare med eder. Upplyften edra hjärtan till Gud. Gud allsmäktig sände sitt ljus och sin sanning som bevare eder i alla edra livsdagar. Guds hand beskärme eder. Gud, Fader och Son och den helige Ande låter sin nåd vara mäktig över eder. Böjen edra hjärtan till Gud och mottagen välsignelsen. Herren välsigne eder och bevare eder. Herren låter sitt ansikte lysa över eder och vare eder nådig. Herren vände sitt ansikte till eder och give eder frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.